Vi ska nu förbereda kabinen för landning. Vänligen återgå till din plats och spänn fast säkerhetsbältet. Vi ber dig följa upp stolsrygg och bord. Och USB-kabeln, den ska ni koppla ur stolen och det ska vara fri sikt genom fönstret. Placera handbagaget under stolen framför dig eller i bagagehyllan. Tyngre föremål som väger mer än ett kilo, exempelvis en dator, den ska nu placeras i handbagaget. Läs gärna igenom informationen i säkert och bordkortet i stolsfickan framför dig.
local time is 5 minutes past 11 and we have landed 15 minutes ahead of our scheduled arrival time. For safety reasons, please keep your seatbelt fastened, keep your seat back and table upright and escape routes free from cabin baggage until the seatbelt sign has been switched off. You are now welcome to deactivate flight mode on your mobile device and please be careful when opening overhead compartments as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure you do not leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas, and we do hope you enjoyed this flight today. And until next time, and follow us at SAS, thank you, and we look forward to seeing you on board again soon. Hälsar vi er välkomna till Stockholm Arlanda där klockan nu är 7 minuter över 11 och vi har landat 15 minuter före vår tidtabell. Av säkerhetsskäl så ber vi er att ni behåller era säkerhetsbälten fastspända, håller era stolsrygg och borden uppfällda samt utbrytningsvägarna ska vara fria från handbagage tills skylten med säkerhetsbältet är släckt. Och det går nu bra att deaktivera flygplansläget på din mobila enhet. Var försiktig när ni öppnar bagagehyllan så att ingenting faller ut. Och innan ni lämnar flygplanet, kontrollera så att ni inte glömmer kvar något ombord. Var uppmärksam sedan på nivåskillnad mellan flygplan och brygga eller trappa när ni sedan stänger av. Och rökning är endast tillåten inom särskilda rökområden. Vi hoppas att ni haft en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS. Och till nästa gång vi ses så säger vi SAS. Tack så mycket och vi ser fram emot att få välkomna dig ombord hos oss snart igen. Och vi önskar er alla en fortsatt fin dag.
Gail Patterson, please remain seated. Gail Crew is after all, and crossing, please. Check completed. First step.